snack lite i början där liksom. Det var väl som väntat ungefär. Försöka köra om honom bara så man ser, så jag kan följa med på bild på film. Och ja, exakt, bara köra förbi honom. Så här, glida förbi. Jag har den filmen som vi som hade kollat nu.